Emil, match på lördag mot OV Helsingborg kommer ifrån en vinst och en förlust. Vad tror vi om matchen på lördag? Jag tror det kommer vara ett hårt kämpande OV Helsingborg som kommer köra på allt och behöver ta lite fler poäng för att hålla sig kvar. Så de kommer verkligen kämpa. Vad skulle du säga att OV är för ett typ av lag att möta? Det är ett smart och tänkande lag som har många olika speciella lösningar och detaljer i sitt spel som kan straffa de flesta lagen. Är det ett kontringsvilligt lag? De kastar på mycket, det är en av deras målvakter och springer och håller på. Så de kan absolut kontra, men det kan också vara noll kontringar. Om vi får gissa lite då hur matchbilden kommer se ut, hur tror vi att det blir? Jag tror att det kommer att vara ett OV som försöker dra ner på tempot lite, spela 7-6 och försöka få matchen dit de vill och med att straffa oss med att ha ett lite lägre tempo. På lördag så är det också ett dubbelevenemang här och även Sevodagen. Ska bli skoj med mycket publik då? Ja, det får vi hoppas att det kommer massa publik då. Det kommer ju vara massa roliga grejer runt omkring och förhoppningsvis två grymma matcher. Så jag hoppas att så många som möjligt kommer att kolla.